Jag säger hjärtligt välkomna till Sparpodden. Nytt avsnitt, ny vecka. Och Denna gången så ska vi tänka 101 gånger om aktier. För Jag har med mig Ludvig Rosenstam Åhman. Tack för att jag får vara här och tack för att vi får tänka tillsammans. Det är kul. Ja, du har ju skrivit den här boken som är just 101 tankar om aktier. Precis. Uh, och Då är ju den spontana frågan, varför just 101? Ja, alltså Från början var det faktiskt tänkt att det skulle vara 100 tankar. Ah, okay. Så det skulle vara 10 kapitel uppdelat på 10 eh, tankar under varje. Då. Men eh, sen så behövde jag en introduktion också. och så var det väl Namnet där tyckte bokförlaget att 101 var lite mer intressant. Ja, men, så är det ju, eh, 11 mm. eller 101 ja, eller lite sådär udda vill ja, man gärna ha. Precis. Och Sen har jag funderat på det, för då blir det ju ändå, det, det blir ju någonstans 101 också. Mm. Men jag, jag är egentligen ingenting emot det, för då kan man tänka sig att ja, men det här är grunden. Alltså, ja. Börja alltså det här och sen kan man fördjupa sig efteråt. Så det, det är inte helt fel det heller. Så att det, uppföljaren kanske då blir 201 ja, Exakt. <laughs> ja, vi, vi får se. Ja. Men, men Den här boken Det blev faktiskt min läslitteratur under julledigheten. Och Jädrar vad jag gillar den. För det här är ju skrivet av någon som gillar att läsa böcker. Det kan jag verkligen känna, av för du har destillerat ner många av både de levande och historiska tänkarna kring aktieinvesteringar. Men också sådana saker som produktivitet, effektivitet, eh, mer bredare grejer som makroekonomi ner till liksom, eh, vanebyggande och allting däremellan. Och det är det som jag tycker är fantastiskt just med att ha ett aktieintresse. För jag har ju hållit på med det här i tio år ungefär nu. Då har alltså jag på om aktier på ett eller annat sätt varje dag. Eh, och Grejen är ju den att Genom att ha ett aktieintresse så där du dig om så mycket olika saker. För om du kollar på de här stora, ja men stora profilerna, om man kollar på en sån som Warren Buffett eller Ray Dalio, mm. Alltså De har ju läst väldigt brett många. Charlie Munger är ju typ exempel på det. Så ofta om man läser deras böcker, eller det de skriver, eller bara följer dem, så ger de ofta boktips som är inom helt andra områden. Och Det här är ju ofta väldigt bra böcker de ger tips om också ja. såklart. Det var det jag gillade med den. För det är ju... Det är bokstavligen talat 101 tankar, så den är ju 101 kapitel och många av dem är ju en till två sidor långa där du har försökt komprimera ner det kanske absolut viktigaste essensen av det. Och, och Där är det allt ifrån mentala modeller till olika tankefällor, produktivitetstips, investeringstips och lite däremellan. Men jag är ju lite nyfiken på vem hade du liksom i bakhuvudet när du skrev den? Fanns det någon tydlig läsare eller hur gick tanken där? Ja, men jag, något som jag, jag började ganska tidigt med att läsa böcker. Alltså jag började egentligen direkt med det när jag fick ett aktieintresse. Men sen så har jag också läst aktiebloggar och började med det 2011. Ja. Um, så jag har ju alltid haft en tanke, eller när jag fick den här idén 2016 var det, så hade jag en tanke om att skriva en bok som passar för det formatet. Alltså passar för den aktiebloggsläsaren. Ja. Alltså ha ett format med ganska korta kapitel, så i princip att ha 100 aktiebloggsinlägg i en bok. Men varför då göra en bok 2019 eller till och med 2020 som vi är inne i nu? Men ja. den kom ju under 2019. Ja, men, varför skriva en bok? Ja, men ska man vara helt ärlig, när jag började läsa böcker, där 20, eller aktiebloggar, 2011 så fanns det ungefär 30 stycken. Nu finns det ju jättemånga, kanske närmare 1000 i Sverige. Ja. Så jag menar, för att bara nå igenom bruset så behöver du nästan göra något annat. För... så ja. Delvis därför, men sen också för att... Eh, alltså jag, jag tycker ju själv om att läsa. Det är något, ett intresse som jag delar med dig. Ja. Eh, så jag menar, alltså att skriva en bok och eh, ändå skriva den på ett sätt som många kan ta till sig och kanske öppna för det här intresset att läsa mera. Och det, det brukar jag också säga, jag, menar, jag har 51 stycken boktips och referenser där bak. Då. Ehm, så alla de där böckerna kan man på något sätt, det jag skrivit, det kan man på något sätt ja, gå, tillbaka. Mm. Ja, men gå tillbaka till de där böckerna och, och läsa om. Ehm, och grejen är den att jag ser hellre att man läser de där 51 böckerna längst bak egentligen, än att läsa min bok. Alltså Det hade gett mera till någon. Mm. Men då kan jag, kan jag tycka att ja, men då har jag ändå försökt att samla ihop det här, göra det till en bok som förhoppningsvis är enkel att läsa och kan vara intressant, så att man kan skapa ett intresse för att läsa böcker. Mm. För jag tror väldigt mycket på att läsa böcker. Um, alltså bara, bara genom att sitta ner och läsa en bok, så kom, alltså Jag har ju fått extremt mycket, det är ju det det bygger på också, jag har fått mycket tankar över tid. Mm. Men bara genom att sitta ner och fokusera på en bok så kommer du få mycket idéer. För du låter samtidigt då hjärnan sväva lite fritt. Så jag menar, när jag sitter och läser en bok så skriver jag ner saker och jag antecknar och jag markerar. Mm. så, ja Ja, dels då de att den ska vara enkel att ta till sig. Den ska öppna upp det här intresset för, för att läsa mera. Men, och det tycker jag gjorde också. Men dels det, men också en bra påminnelse. Jag har läst många av de där böckerna. Långt ifrån alla. Så att det tackar jag för också. Fick jag ytterligare några lästips. Men eh, mycket var ju en bra påminnelse. För det är så såhär, kunskap eh, behöver man ibland repetera. Eh, och det gillade jag. Plus att det var ganska snabbt, enkelt. Eh, ner konkretiserat till vad som är egentligen huvudidén, huvudpoängen kring det här. Och jag tänker att det är några av de delarna som jag skulle gärna vilja prata lite mer om, så att man som lyssnare får en liten känsla för. Mm. För, för det är mycket boken rymmer. Dels är det så här, konkreta investeringsfenomen, kan man prata om momentum, pratar lite om och andra typer av investeringstankar. Men det skulle jag inte säga är kanske den absolut största delen i boken. Var det avsiktligen eller blev det så? eller Hur är tanken med att så här, du pratade inte jättemycket kring det är så här du hittar de bästa utdelningsaktierna eller så här jobbar du med momentum. Mm. Nej, men jag tycker att det finns redan ganska många eh, av den typen av böcker. Ja. Eh, jag tror inte jag har så mycket att tillföra där. Däremot så har jag nog något att tillföra när det gäller mer alltså, investeringsbeslut och hur man kan tänka om investeringsfilosofi, investeringsteori och investeringspsykologi. Ja. Så det är väl de tre delarna som jag har försökt att eh, skriva utifrån. Eh, och, ja, och det, det är ju mer än intresseväckare. så alltså Det som man definitivt kan ta med sig från boken det är ju beslutsfattande och börspsykologi. Det tror jag att alla kommer kunna ha nytta av. Ja. Men de här andra delarna som är det jag skriver om, till exempel strategi, risk och diversifiering. Då finns det ju andra böcker som man också kan läsa, mm. där som går mer på djupet på dem. Men då har jag hela tiden försökt att koppla det till det här med beslutsfattande. För det är någonstans ändå grunden för alla. Mm. Eh. Vad, vad skulle du säga är de viktigaste delarna att plocka med sig? För där finns det ju otroligt mycket som man kan påminnas, läras och stärkas i bara i, i sig själv mm. för att bli en bättre beslutsfattare. När det kommer till investeringar, men i allmänhet ja. skulle jag säga. Exakt. Ja, men om man kollar på just beslutsfattande på börsen så kan jag tycka... Alltså, det finns en ganska känd studie av analysfirman Dalbar som görs eh, varje år. Mm. Där man kollar, på, man kollar på fonder och vad de har haft för avkastning. Och Sen kollar man på investerarna i de fonderna och vad de har fått för avkastning. Och då visar det sig då, år efter år att fondens avkastning och investerarens avkastning är inte samma. Så investeraren i fonden får en sämre avkastning. Och då är det ju då för att man, låter, ja, man, man påverkas av marknadens svängningar och hur fonden rör sig. Då. Så man är inne och köper och säljer vid fel tillfällen. Ah, tillfällen. Okay. Så det visar sig alltså att man tappar avkastning och det, det är något som man kallar för beteendegapet. Då. Alltså när investeringens avkastning och investerarens avkastning inte är samma, så är det på grund av vårt eget beteende. Så det där tror jag kan vara viktigt att ha med sig. Ja, men Det här med överaktivitet. Ja, men exakt. Och, och det är ju så förbannat lätt mm. att man blir för aktiv, mm. för att det händer hela tiden mm. saker. Nu skjuts det missiler ner i Mellanöstern mm. och generaler och liksom nu ska det bli motattacker och allt sånt. Ja. Och Plötsligt så blir det lite lätt panik och Exakt. sen så kommer det där säkert att liksom lugna ner sig ja. tills något nytt dyker upp. Precis. Ja. Hela tiden försöka hålla huvudet kallt och inte agera på allting som händer, utan ta det lite lugnt. Exakt. Ja, jag, jag brukar jag skriva om den studien. Det är en studie som Brad Barber och Terence Odin gjorde 2002. Är den ifrån. Men det är, ett, det är data från mellan 1991 och 1996. Det har gjorts många studier på just den datan. Men då kollar man på 66 000 hushåll i USA och eh, Då kollade man på avkastningen beroende på aktivitet i de olika hushållen. Mm. Det visade sig att de som var mest aktiva under den här perioden fick de en avkastning på 11,4 procent per år. Eh, fortfarande en bra avkastning, men eh, index under den perioden gick 17,9 procent. Eh, så de som var mest aktiva fick den sämsta avkastningen och det var en ganska tydlig skala. Jag tror att snitthushållet fick en avkastning på 16,4 procent. Men grejen var den att när man kollade på själva studien, då, så det var inte aktievalen som var det negativa. De bidrog faktiskt positivt till avkastningen. Men det som bidrog negativt var dels transaktionskostnader, och de var ju såklart högre på den tiden. Ja. Men sen framförallt då att eh, man tog fel beslut. Alltså besluten kring när man skulle gå in och ut. – Okej, okay, eh, så tajmingmässigt? Ja. – Ja, så timingen var det största. Um, så, och det har ju mycket med aktivitetsbias att göra. Ja. Och Det där är ju en typ av kognitiv bias, då, eller tankefel som jag kallar det. Ja. Det bygger ju på, på Kahneman och hans eh, forskning inom behavioral finance. Tanke, bara en här parentes. Tankefel, mm. det är typ det svenska översättningen? Ja. Jag har valt att kalla det det. Jag, jag brukar oftast referera till det som biases, mm, Men jag, jag vet att det är ju inte, det är någon form av svängelska. Ja, precis. Och det finns svengelska. Väldigt... Så här, man, man har kanske inte kommit med en översättning på det riktigt. Jag brukar själv säga kognitiva biaser. Ja. Det där var en diskussion vi hade med bokförlaget också. Men, men i alla fall, tankefel var det jag kom fram till att det ändå kan heta på svenska. Ja. För det, det, det är, är att det finns ju alltid i bakgrunden. Alltså Det är inte någonting vi gör aktivt, att vi tänker fel, utan det är tankefel som redan finns där. För grejen är, den, Det bygger mycket på evolutionsteori, då, att vi har en hjärna som inte riktigt är skapad för den tid vi lever i och definitivt inte för att investera på börsen. då. Nej. Men grejen då, just att det ligger i bakgrunden hela tiden, det är någonting som Kahneman säger också. Han har gjort en, tre intervjuer i olika podcast här. Eh, tre olika intervjuer i tre olika podcast de senaste två, tre åren. Och när man frågar honom där då om han är bättre på att hantera de här kognitiva biaserna än någon annan, då är han ändå 85 år och har jobbat med det här i princip hela sin professionella karriär. Och Då svarar han nej på den frågan. Och Det han menar då är ju att ja, men det där kommer alltid finnas där i bakgrunden, de här tankefelen. Och sättet att motstå det är ju att hålla sig till ett tydligt system eller en tydlig då investeringsprocess eller strategi ja. och sen hålla sig till den. Då. Precis. Det han kanske är bättre än gemene man är att han åtminstone är uppmärksam på det. Exact. Accepterad att de finns där och Precis. kan förhålla sig till det. Exact. och Aktivitetsbias är en sån sak, alltså mm. att man tenderar att vilja vara mer aktiv. Mm. Ja. Men det bör man ju också säga, det finns ju de som är väldigt aktiva och väldigt duktiga och lönsamma och skapar exact. en överavkastning. Men de är rätt få till antalet. Precis. Och Vill du gå den vägen så behöver du vara väldigt införstådd med att du, du slåss med Väldigt få väldigt skarpa hjärnor. Mm. Och Det jag tror att de gör också är att de håller sig till en tydlig strategi och kanske en tydlig checklista. Ja. Att de har en tydlig process. För annars är det väldigt svårt när det svänger på börsen. Just att stå emot eh, de här känslorna ja. som uppkommer i extremerna. Antingen när det går väldigt starkt uppåt eller väldigt... Eh... Och Det är det som gör att aktivitetsbiasen kan skapa negativ avkastning. Ja. För att man dribblar bort sig kort och gott. Ah. Sen, det finns ju många sådana. En confirmation bias är också ganska väl med, bra att ha med sig mm. som investerare. Att man letar efter hela tiden information som bara stärker ens case. Mm. Den skulle jag, jag säga personligen att den, så här, den, den försöker jag jobba med. Mm. Uh, och, ja, visst man är medveten om det, mm. men den är ändå så jädra lätt att mm. så här, ah, här äntligen hitta ytterligare mm. någonting Exakt. som övertygar mig. Uh, och Det här går ju inte bara till investeringar. Det Nej. går ju hela vägen ja, till politiska ideologier Exakt. eller allt möjligt. Ja, men jag tänkte på det där, för det är väldigt kraftfullt det här med confirmation bias. För tänkte så här bara ett första intryck av någon. Ja. Så, så att du får ett dåligt första intryck av någon och sen då efter det, du har lärt känna den här personen. Ja, men då kanske den här personen har gjort tio positiva saker och så gör den en negativ sak. Då kommer du fortfarande så här undermedvetet tänka att ja, men, ja, jag hade ju rätt från början. Det var ju den här typen av person. Mm. Så det, det finns en väldigt starkt det där med confirmation bias. Ja. Men där, där kommer ju det här med mentala modeller in, kan jag tycka. Just för Charlie Munger har jag det här uttrycket att för en man med en hammare ser alla problem ut som en spik. Och Han menar ju då att man ska ha ett laddys work of mental models, som han kallar det. Att man ska ha flera mentala modeller inom flera olika områden för att på så sätt få ett bättre perspektiv och kanske undvika en sån här sak som confirmation bias. För det är just det som mentala modeller är, det är ett mer så här strukturerat sätt att fatta beslut och det är det som krävs då för med typ ett personligt checklist för, ah. så här ska jag hantera. Pr princip, Principer, ja. ja men mentala modeller är väl Munger som på något sätt liksom myntade, ish. Ja, ah. ah, jag tror Benjamin Franklin kan ha ah, okay. använt det uttrycket tidigare också. Men, ah. men ah, Charlie Manga är ju känd för det. Han har säkerligen hittat inspiration ah. från ah. Franklin. Ah. Uh, men den är ju också en fantastiskt bra bok att läsa. på Charlies Onack. Mm. Men berätta gärna lite mer om mentala modeller. Vad, vilka är det han pratar om och vilka är det du har refererat till? Mm. Ja, men en sån är ju en klassisk som jag tror många känner till som har läst Buffett, där Graham eller Det är ju Mr. Market. Ja. Och det, det som han skriver om, det är ju Benjamin Graham skriver det i The Intelligent Investor. Ja, man kan tänka sig marknaden som att man har en kompanjon i ett företag. Och ja, Då är han då manodepressiv, den här personen. Så ena dagen kommer han och vill sälja sin del av företaget till så här hutlösa priser. Mm. En annan väldigt positiv då och nästa dag är han hypernegativ och vill sälja sin del av bolaget till, till rea priser. Och det, är väldigt, det är ett ganska bra enkelt sätt att se då på marknadens svängningar och hur man kan dra nytta av de här svängningarna och försöka köpa då när, när, saker är, eller när aktier är undervärderade. Ja. Um. Och det där är ju, inte, det är ju inte en perfekt bild av börsen, men nej. den är väldigt slående över hur börsen kan tendera mm. att fungera. Alltså, ibland så får vi ju väldigt kraftig eufori. Mm. Man skulle nästan kunna påstå att 2019 var lite i den riktningen. Eh, från att ha haft ett 2018 som var kraftigt negativt. Mm. Och, och så fort kan det svänga. Exactly. Eh, och nu var ju det över ett år, så det skulle väl någon kunna tycka att nej, det är inte alls är där jättefort. Men eh, det där sker ju givetvis liksom på kortare perioder också. Mm. Och i enskilda aktier. Och enskilda aktier. och Det kan ta ut svängarna ganska ordentligt. Mm. Men hur ska man förhålla sig till det? då? Ska man då alltid köpa när det tar ut sig positivt då? Och eller neråt och köpa när det är billigt och sälja när det har tagit ut sig uppåt? Det där är också för det där bygger mycket på vilken strategi man har. Ja. Jag har ju skrivit boken framförallt till en mer långsiktig investerare. Och Jag utgår ju själv mycket från fundamentalanalys analys och har alltid gjort Jag är ju ganska Benjamin Graham och Buffett-inspirerad. Så jag menar, För mig handlar det mycket om att sätta något typ av värde på bolaget, om man nu kan göra det. Jag skulle inte vilja påstå att jag har den kompetensen egentligen. Då. Men just att ja, men fokusera mer på bolaget än aktiekursen och sätta något typ av värde på det och sen gärna då en säkerhetsmarginal som också är en mental modell som jag skriver om. Så sätt ett värde på bolaget, sen så kanske du har en säkerhetsmarginal på 20-30% till det värdet Mm. och sen så köper du bara en aktie i aktiekursen ligger i paritet med det. Då. Men, och Hur nyttjar du då, för att sätta ett värde på bolaget? Nu är du mjuk i frågan att du... Nej, ett, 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 ett liksom helt korrekt, sant värde, Det är ju jättesvår att veta. Mm. Alltså vad är det faktiskt, faktiskt, alla mm. små parametrar? Men någon form av uppskattning kan man ju ändå relativt enkelt göra. Mm. Ja, och Gör du det då själv eller är det, hur, hur förhåller du dig till det? Alltså innan, saken är den att jag har ju min strategi har utvecklats över tid också. När jag började investera så var jag som sagt väldigt Benjamin Graham och Warren Buffett-inspirerad. Och hade utifrån jag menar, både Peter Lynch och, och Graham då, kapitel 14, där Intelligent Investor, Stock Selection a Defensive Investor. Ja. Och sen lite hämtat från Peter Lynch och någon annan bok. Så där så hade jag min egen checklista för vilken typ av bolag jag ville ha och vilken typ av värdering. Då Och då kollade jag framförallt på relativ värdering, men jag hade också en Excel-snurra för att göra någon typ av absolut värdering. då. Mm. Um, så, men, ja. Den strategin just som eh, Graham delar, det, här, det är sju stycken delar, ja. hans försiktiga investerare. Ja. Det är ett sådant exempel som jag ofta använder, för det, det är för mig den perfekta Liksom, arketypen av en strategi. Mm. Ja, inte perfekt kanske, men den är väldigt bra åtminstone. Mm. Alltså, du har tydliga parametrar. Ja. Det är det här jag letar efter. Exact. Outputen blir x antal aktier som följer de där parametrarna. Då, då kan du plötsligt liksom få ner hela börsen, som är ett hav, mm. till någonting konkret och handfast exact. som funkar för dig. Precis. Sen kanske det där kommer spotta ut sig generellt sett ganska stora bolag. Mm. Stabila, funnits under lång tid. Yeah. Ställer ju ibland krav på 10-20 års historik. Exakt. Så du får en viss typ av bolag. Ja. Men har man bara insett att man kan se aktiemarknaden med den typen av liksom snäv syn. Mm. Det är det här jag destillerar ner mm. de aktierna jag ska ha i. Då blir det plötsligt väldigt mycket mer hanterbart. Exakt. Och det är ju tillbaka till Kahneman där. Det gäller ju ja. att ha den här strategin att luta sig mot. För, jag menar, för det är någonting som jag, som jag reflekterat över på, på senare tid. Här, just att Kanske det viktigaste när det gäller att ha en strategi, det är att bestämma när du ska sälja för du köper. För om du har funderat ut när du ska sälja en aktie före du köper, då har du löst ganska mycket av de här tankarna ja. som du måste ta hänsyn till. Och, eh, för jag menar, när det väl börjar gå neråt kraftigt på marknaden, om du då ska börja ta beslut om när du ska sälja aktien, det är väldigt svårt att agera rationellt då. Så just att redan innan har en, antingen då kanske att aktiekursen ska gå ner med så här mycket och då så bara släpper jag det. Alternativt att man har en, en värdering på, alltså man, man vill se något att något i bolaget inte går i den riktning som man har tänkt sig. Mm. Eller då att värderingen har dragit iväg och att man hittar något bättre bolag som är lägre värderat. Och ja. eh, men just det där att du, du bestämmer sig för före. Alltså, jag, jag håller med helt och hållet. Den är ju så sjukt viktig, men också den är väldigt svår. Ja. Uh, för det är ofta det man använder som exempel. Alltså Säger vi x% procent nedgång. Mm. Och då lämnar man alltid som ett X. Mm. Vad är det då, tänker mm. man som lyssnare. Är det 30%, mm. är det 55%, mm. är det 73%? Mm. Ja, det finns ju inget exakt svar. Nej. Haken är att ju mer det faller, exponentiellt exponentiellt jobbigare uppförsbacke mm. innan du break-even. Exakt. Så att, okay, där är det inte riktigt konkret. Okay, vad kan man använda? Sen kan man ju också så här tänka att det utvecklar sig i fundamentalt fel riktning. Mm. Ja, hur vet jag det då? Är det när vinsten, tillväxten, avtar? Eller när den börjar bli negativ? Kolla ett H&M, mm. deras omsättningstillväxt har ju inte varit negativ något år. Nej. Men vinsttillväxten har varit det. Mm. Så att ibland kan ju Exakt. de där gå emot varandra. Men, och där gäller det att ha tydliga alltså parametrar och ja. en checklista för Verkligen. hur du ska jag agera. För jag menar, ja, men då kan det ju vara då, kanske. Men, säg att du Fyra kvartal i rad, om då till exempel omsättningstillväxten inte har stigit, Ja, men då, då, då har du bestämt dig för att mm. det är en parameter som du tittar på. Och har det inte gjort det så säger du. Nej. Alternativt eller då vinsttillväxten kanske. Nu, HM, jag tror, jag, nu tänkte jag årsvis. Det kanske har varit något kvartal som de ja. har sänkt. Men årsvis har de inte gjort det. Mm. Men det, var, det, det är det som är så jävla viktigt att man har klart för sig. För de som har ägt H&M under en lång tid och sen liksom, omsättningen mm. bara ökar och ökar. Men där 2015 någonstans så började ju marginalerna bli så pass tunna att vinsten ja. faktiskt börjar sjunka. Och då började ju aktiekursen också gå ner. Exakt. Att, att på förhand ha så jädra tydligt bestämt för sig. Och Det är där kanske då erfarenhet och allt sånt kommer in som gör att du kan väga vad är det som är viktigast. Mm. Omsättningstillväxten eller vinsten. Mm. Spontant kan ju vinsten låta viktigare, mm. för det är ju den sista raden. Men de hänger ju ihop mm. i viss mån. Precis. Um, något som jag skriver om i boken också som är något så här relaterat till det här är ju det här med att fokusera på processen och inte utfallet. Um, för det här är något som både Michael Mobessin skriver om och även Annie Duke i hennes bok Thinking in Bets. För det som, som Mobusin skriver om, han, han menar ju då att inom områden där det råder osäkerhet kring utfallet eh, så måste man få se mer på beslutsprocessen. För det han menar då är att på aktiemarknaden så kan ett bra beslut leda till ett negativt utfall och ett dåligt beslut kan leda till ett positivt utfall. Eh, och Då tar han det exemplet då kontra ett spel som schack där det är väldigt tydligt att ett bra beslut kommer ge ett positivt utfall. Men... Eh, så, så inom de här områdena då så är det mer viktigt att kolla på beslutsprocessen. För över tid så kommer en bra beslutsprocess generera mer positiva än negativa utfall. Ja. Men det där är väldigt svårt, för det, det är något som Annie Duke skriver om också. För hon gör en del så här workshops med, med ledare. och Hon är pokerspelare. Ja, och har väl bedrivit något av så här finans... Det är många inom, inom finans också som har läst ja. hennes bok och tycker den är bra. handlar ju om beslutsfattande. Då. Um, Ja, men det hon gör då det är att hon ber de här cheferna att ta med sig ett dåligt beslut till den här workshopen. Men det de alltid gör är att de tar med sig ett dåligt utfall. Så det man egentligen ska göra, eller som hon ser på det, är väl snarare då att ta ett bra utfall och fundera över om det faktiskt, det kanske var ett dåligt beslut egentligen, men det blev ett bra utfall. Så kan man hitta, kan man hitta det i sin process istället, att fundera över amen, vilka positiva utfall var faktiskt egentligen ett dåligt beslut. Jag kanske inte hörde mig till ja. det som jag hade bestämt mig. Men det råkade bli ett positivt utfall, för sånt händer ju ofta på börsen. Den där är ju otroligt viktig att försöka förfina. Det där kommer ju hjälpa ens långsiktiga framgång. Alltså att man Säg att du bara köpte en aktie på uppstuds för att någon rekommenderade den mm. och så går det upp. Mm. Då kanske du tänker att ah, shit, det här var en bra rekommendation, här ska jag lyssna mer. Exakt. Men frågan är om det var det, eller om det bara var ren tur, slump, mm. tillfällighet som gjorde att aktien steg. Eller om du får en tips, köper mm. aktien, den går ner. Mm. Då kommer du automatiskt tänka att det var dåliga mm. tips. Exakt. Men än en gång, då kollar du på utfallet. Mm. Kolla på processen. Precis. Är att ta emot tips är ens en bra idé från början? Ah. Exakt. Eller ska du fundera själv över eh, vad är det som skulle kunna göra att det här blir framgångsrikt? Mm. Ha en tydlig strategi mm. där de här tre, fyra punkterna som jag tror gör det och sen utvärdera. Mm. Och, precis, och jag skriver en del om det här med ödmjukhet på börsen också. Och, för nu har vi haft en period av en tioårig börsuppgång. Mm. Så det är ju ganska enkelt då att många av de här besluten, alltså utfallen blir ju positiva. Och finns det finns en... Ja, det finns en risk då att man bygger upp en, någon typ av overconfidence bias, alltså en övertro på sin förmåga. Och särskilt kanske om man är ganska ny, då, för då har vi den här dunning kryger effekten att, eh, ju min, ja, När man inte kan så mycket om ett område så har man ett stort självförtroende och ju mer man lär sig, desto mindre självförtroende har man. V vad kallas den? den? Eh, det är Dunning-Krüger-effekten. Ah, okay. ja. Så man brukar säga det att ja, men i början av ens investerarkarriär så är självförtroendet som störst men kunskapen som minst. och Efter tid då så är kunskapen större och självförtroendet mindre. Just Det ehm, och, ja. Ja, men Det finns ju en klassisk sån kurva inom de flesta områden. Att du är nästan uppe på 100% ja. självförtroende Exakt. i början tills dess att du inser att nu, ja. inte jag, jag kan någonting. Typ ingenting. Ja, faller ner ganska mycket och sen successivt bygger upp det där igen. Exakt. Så... Erfarenhet. Men, mm. så här, frågan är då hur man bygger det. Jag bara så här, reflekterar på mig mm. själv. Jag köper investmentbolag. Mm. Jag köper för att jag tror att de är jädrigt duktiga mm. på det de gör. De har många lyckats mm. göra det över en lång tid och det är min beslutsprocess. Mm. Men hur vet jag om det är en bra beslutsprocess mm. eller inte? Mm. Men grejen är den, för det här med investmentbolag, för jag som sagt, jag var, jag var väldigt Buffett-inspirerad och Graham-inspirerad och körde mycket stockpicking och det gick ändå bra. Jag såg börsen. Fem år i rad tror jag det var, så gick jag viken med börsen ett av de åren. Sjätte år tror jag det var. Men i alla fall, men sen för något som jag skriver om i boken är 80-20 principen också. Mm. Man brukar säga att 20 av input står för 80 av resultatet. Ja. Och I en portfölj då så kan man kolla på vilka 20 av innehaven har gett 80 av resultaten. Och när jag kollade på min egen portfölj för några år sedan så insåg jag att det var investmentbolagen då som hade stått för majoriteten av resultatet. Ja. Så jag har ju faktiskt gått från att vara en stockpicker till att numera investera i ja men, indexfond, ETF och investmentbolag istället. Då. Välkommen ombord. Ja. <laughs> Exakt. Så, och, och just där så behöver du nog inte tänka lika mycket på den här beslutsen. Processen, för då har du faktiskt lämnat över lite av ansvaret till någon annan. Det är så jag resonerar. Ja, så, så ser jag på det i alla fall. Men sen, det är också värt att ifrågasätta. Ja. Så här. Är det en rimlig Ex beslutsprocess? Ja. Ja. Exakt. Jag har i alla fall tydligt för mig varför jag gör det och det är för mig good enough beslutsprocess. Mm. Man, kommer vara, man kommer aldrig bli en perfekt människa. <gård> Den har man fått inse i alla fall. Uh, och, och, uh, lite ödmjukhet behöver ja. man ha inför börsen. Men 80-20-principen är också en sån grej som är sjukt bra att ha med mm. sig. Både investeringsmässigt, men mm. i livet i allmänhet. Boken är fantastisk också. Den är ju fantastisk, eller vilken av. Han har ju mjölkat uh, ut det där konceptet. Uh, ja, just det. Han, men, uh, precis. men Richard Koch. Ja, ja, exakt. Mm. Han har, jag tror att han, ja, han har gjort, Ja, för han har gjort det inom olika områden. Men jag tror att den här grundboken var ju bara 80-20 principen. Ja. Sen blev det för, ledarskap för... Ja. Han populariserade 80-20 principen uh. jätteväl. Uh. Men sen, nu, jag tror att det är den han har gjort hela uh. livet och bara föreläst om 80-20 principen. Men likväl, den uh. är jättebra. Uh, sen är den viktigaste insikten är ju att det är inte alltid 80-20 relation. Nej, Poängen är att det är skewed mm. relation mellan eh, det som faktiskt ger resultat. Ja. Så att mycket är waste som inte ger någonting mm. och det är det man vill försöka trimma bort. Precis. Och det det handlar om mycket är ju att fokusera på det som är viktigt. Det här är något som Bill Gates och Warren Buffett alltid pratar om. Ja. Just att fokus är A och O. Så, um, Fundera över vilka aktiviteter som är absolut viktigast och fokusera på dem. Det kan ju vara inom investeringar. Då. Vad kommer ge mest effekt på din avkastning? Mm. Är det då att analysera bolag, om du är bra på det? Om ja, Då ska du nog spendera mesta del av tiden på det och kanske inte fokusera så mycket på makro eller vad det nu kan vara. Ja. Så det, det kan vara bra att ha med sig. på. Och det, det är ju en produktivitetsgrej också, väldigt bra just med fokus. Då. Ja, men det är ju det. Samtidigt måste man ha lite ödmjukhet för att börsen Ibland kan den bara så överraska utan någon form av logik. Så att ett år till ett annat så kan ju ett av dina innehav bara liksom tokrusa. Ta exempelvis i min portfölj förra året. Bure dubblade sig. Det är skitkul. Mm. Önskar att jag hade bara mina pengar i Bure, för då hade jag, då hade jag tjänat mycket mer. Exakt. Men Utfallsbias. Ja, utfall. Där kommer vi in på den också. Ja. Väldigt bra. Och liksom, precis, man kan inte bara backtracka det. Nej. Så att man får vara lite ödmjuk för att vissa saker kanske under en viss tid mm. ger väldigt skruvade resultat. Men ja. man får nog se till helheten. Ja. Liksom de, de breda penslarna bakom. Men om man kollar på så som jag gjorde, då, då var det ändå sex år som jag hade ägt den här portföljen. Ja. Och då kände jag väl ändå att... Ja men det, och det är ju en sak just att för när du äger en enskild aktie och den går ner kraftigt. Alltså även om du har gjort världens analys, det är ganska svårt ändå att veta, ja, men har jag verkligen gjort rätt i det här? Men däremot om du äger ett investmentbolag, eller en indexfond, eller en annan fond, ja, men då kan du nog enklare härda ut det här och ändå tänka dig att ja, men det kommer nog en uppgång senare. Men sitter du på den där enskilda aktien, det är ganska enkelt där nere på botten att du känner att ja, men panik liksom, jag, jag måste sälja det här. Ja. Så, så det är också en insikt som jag har känt, att, för när jag ägde enskilda aktier och de gick väldigt dåligt, Alltså det var väldigt svårt för mig att säga att ja men kommer det här komma tillbaka? eller kommer Det här för jag menar det, det är enklare att se på börsen på det sättet. att Den, den, den kommer nog troligtvis komma tillbaka, i hela börsen. Men på ett enskilt bolag, det kan ju faktiskt vara så att ja men, det är inte samma bolag som det en gång var. Nej. och så, ja. så det, ja, det, det tycker jag är fördelen då med att, att äga fonder, eller ETF eller investmentbolag. Ja, du får hela den här breda ja. exponeringen. Men du pratar något kapitel, nu kommer men det här med anskaffningsvärden och mm. bygga liksom, eh, en koppling till det där. Mm. och Risken med att man hela tiden refererar till vad är sitt anskaffningsvärde. Mm. Jag kommer inte ihåg vilken bias det där skulle mm. kunna vara. Men Mm. Ja, men just det. Det är ju mental ankar. Mentala ankare, ja det är, det är så ja, enkelt. Exakt. Uh, den är också bra att bara vara medveten om. För att mm. Som investerare så blir det jädrigt lätt att kolla på sitt gavvärde mm. Exakt. Vad är det genomsnittliga anskaffningsvärdet? Ja. Och sen bygga en teori kring hur jag kan sänka mm. det där för att få procenten att se bättre ut. Exakt. Då tar du ifrån vad som är egentligen rationellt och vad är mm. bolaget är värt här nu. Mm. Utan Du exakt. refererar till din inköpspunkt. Ja. Marknaden skiter ju i det fullständigt. Precis. Jag brukar ju prata om just mentala ankare och förlustaversion i kombination. Mm. Förlustaversion är är det där klassiska. att en, ja, men en förlust gör dubbelt så ont som en vinst känns bra. Eh, Kahneman och Tversky gjorde lite tester på det där. Ja. Och man hamnar någonstans mellan 1,5 till 2,5 beroende på människa. Då. Men genomsnittet var ju då 2. Eh, alltså att det är dubbelt så, dubbelt så ont. Så det är ju en sak. då. Effekten blir att vi inte gärna säljer förlustaktier i portföljen. Vi behåller gärna dem och väntar på att de ska gå tillbaka till break-even. Samma sak då, då har du har en mental Så Säg att du har köpt en aktie på 100 och den går ner till 75. Mm. Ja, men då har du det här mentala ankaret. Du fokuserar kanske inte så mycket på vad bolagets förutsättningar är idag, utan du tänker att ja, men den har ju stått i 100. Så den kan säkert gå tillbaka till 100. Och Sen så har du då förlustaversionen. Du vill inte sälja med förlust så du behåller gärna den här aktien på grund av det också. Och Då kan du ju fortsätta neråt. Och sen finns ju den här tendensen också att man gärna vill vinna tillbaka i samma aktie. Oh. Alltså så här, för Det finns ju egentligen ingen anledning för dig att... Om du nu vill ha tillbaka den här nedgången på 25 procent, ja, då kan du ju lika gärna göra det i något annat bolag. Du kan ju gå ur marknaden och så bara tänka att ja, men, vad är bäst just nu? Eh, men ja. Den är så otroligt vanlig. Mm. Jag har tänkt mycket på den själv. Jag, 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 ref, jag reflekterar inte så längre. Alltså, har jag en aktie som har gått ner, jag har inga problem att sälja det. Nej. Uh, nu, nu Generellt sett säljer jag inte jättemycket, men nej. de gånger jag faktiskt gör det, nej, uh, det de, de gör inte så jättemycket. För att Det finns verkligen ingen logik i att jag måste ha tillbaka samma avkastning i den aktien jag förlorade. Mm. Uh, men den är så jädra enkel att bara tänka mm. att uh, så fort jag är break-even, mm. då säljer jag. Mm. Mm. Den som sitter och fortfarande väntar på break-even i Eniro, mm. mm. 20 år senare, 99% ner. Ja. Äh, att de kommer tillbaka, på talen vi mm. pratade om tidigare, att ja, exakt. bolag förändras. Mm. Men börsen i sin helhet förändras inte lika kraftigt. Nej. Precis. Äh, den tål att påminnas om, ja. Och Framförallt för nya som kliver in på mm. att Ha en tydlig idé mm. från början. När ska jag sälja? Mm. Innan du köper, för då är du fortfarande nykter. Mm. I form av att du har inte har lika mycket ego mm. som ligger där på kontot. Precis. För den lilla saldodelen du ser är minimal mm. i förhållande till ditt ego. Exakt. På kontot. Och, precis, ego, då får de ju tänka på ägoeffekten också. För det är ju faktiskt... Vilken övergång! Det är ju <laughs> jag menar, för det är relaterat till det här, just att vi ser mer positivt på innehav som vi äger än det som ligger utanför portföljen. klassiska exemplet är ju en budgivning på en lägenhet. Ju längre man kommer i den här budgivningen, desto, mer, alltså, desto svårare får man att släppa lägenheten för det känns redan som att man äger den. Nice. Och, och Det där är ju svårt också, för jag menar, vi har ju alla chanser i i Sverige med ISK, och så där, att bara sälja hela portföljen och ställa oss utanför marknaden och sen gå tillbaka. Ja. Men just när vi äger ett innehav så är det väldigt svårt att eh, tänka oss att ha något som ligger utanför mm. portföljen. Så det där, ja, jag tror att det där spelar in eh, en del också. Ägoeffekten? Ja. Eh, ja, det heter endowment effekt på Ja, engelska. Men En annan sån kul grej som jag också reflekterade över är den här balansen mellan att vara en expert-generalist. Mm. Den tyckte jag var ganska träffande, det mm. kapitlet. Dels ur ett investeringsperspektiv, men än en gång i livet i allmänhet. Mm. Det är ofta det man behöver reflektera över. Ah. Så vill jag vara en specialist eller vill jag vara en generalist? Mm. Många gånger så har man ju ganska stor nytta av att förstå ganska många olika mm. saker och den som vill vara absolut bäst i världen, alltså mm. en slattan, Nu kanske inte slattan är ett mm. bra exempel efter ja, historien, men i vilket fall. Någon som är väldigt duktig på någonting. Mm. Mm. Uh, han är fortfarande duktig? Han är fortfarande väldigt duktig. Han börjar bli lite till åren, men han är inte så duktig på att <fart> fatta. Uh, liksom, sådär. liksom ja. Det är ett sidospår i det här sammanhanget. Det uh. jag tänkte komma in till yes. var att uh, ja, men som investerare så är det ju man behöver ju ofta vara lite generalist. Alltså, du behöver ju dels förstå bolag. Du behöver dels förstå börspsykologi. Du behöver resonera lite eller reflektera lite över så här bredare makrohändelser. Eh, liksom hög och lågkonjunktur påverkar i viss mån och mycket, mycket mer. Mm. Eh, liksom, hur, hur, hur ska man tänka kring det där och lägga väldigt mycket tid på ett ämne versus försöka bredda sig hela tiden? Mm. Ja, men det är intressant. Jag läser just nu faktiskt den här boken, Range av David Epstein. Har du kollat in den? Nej. Nej. Men det heter då Why Generalists uh, Triumph in a Specialized World. Så han skriver, ju då, det är, ja, han skriver om generalister och det positiva med att vara generalist. Och Det han skriver i boken är just att generalister är bättre inom områden där det råder mycket osäkerhet. Återigen då. För när man är väldigt specialiserad inom ett område då är man ganska statisk i sitt sätt att se på saker. Så då vill man gärna vara i en ganska statisk miljö. Men när det blir lite mer dynamiskt, då har man svårt att hantera det. Men är man då en generalist och kan plocka från flera olika områden, så har man enklare att hantera den här osäkerheten. Så ja, jag tyckte det där var ganska ah, okay. intressant. Han skriver också med det här med T-shaped personality. Att istället för att ha en rak linje rakt ner, som är då 100 specialiserad inom ett område, så har man då ett T med flera sådana här streck. Och Man kanske har 10 områden där man kan 80 ja. För det, ja. Och Tillbaka till 80-20-principen. Ja. I många fall kan du komma ganska långt ja. med en viss liksom, destillerad kunskap ja. som är kanske den mest Kompakta. Ah, ja, exakt. Eh, för, och det är något som jag skriver om i boken också, det här med talent stacking. Scott Adams, han ja. Dilbert-grundaren, eh, eh, tecknade. Eh, och det var väl det som också här ledde lite till expert ah, Han pratade exakt. om det också. Precis. Eh, Okej, okay, men tillbaka till den boken du läste om. Så det väldigt ofta i en plats där det råder mycket osäkerhet, mm. är det en fördelaktig strategi att vara generalist? Mm. Men i en väldigt, väldigt tydlig, säker miljö. Mm. Specialister är de som går vinnare. Precis. Och sen så ofta så behöver man ju specialister och generalister. Ja, ja. Alltså man, man har nytta av varandra. Men jag tror på något sätt att med tanke på hur det ser ut nu med automatisering och att det växer i framtiden så tror jag ändå på något sätt att det kan vara ganska bra att kunna ta från flera olika områden. Medan då man kan använda robotar som är specialisterna på ett annat sätt. Potentiellt då. Ah, potentiellt. Ah, just det. Eh, så att, eh, på så sätt kan det nog vara, vara bra att vara generalist. Och Sen också just eh, samma tema egentligen. Jag tror att alltså det är inte säkert att vi på samma sätt kommer kunna ha samma karriär under ett helt yrkesliv i framtiden. Det kan vara så att ja, saker förändras snabbare, vilket gör att man själv måste kunna inhämta kunskap och lära sig nya saker. Man kanske måste byta inriktning på sin karriär. och Då tror jag att den typen av mindset, att hela tiden utveckla sig själv och uh, skapa... skapa... Ja, och för, vad förnyelse. Ja. Eller, förnya sin egen karriär. Ja, vi kanske tvingas mer och mer in till det framöver. ja, precis Ja, ah, den är intressant. Men eh, det går ju också lite emot... Eller jag har frågan om du gör det. Men eh, du skriver en del om Cal Newport mm. som är så här, to be too good so they can't ignore you. Mm. Den är ju att bygga liksom, kompetens så att mm. du inte kan bli... Du blir ju väldigt, väldigt duktig ah. inom någonting. Exact. Och sen bygger din karriär på det istället för att bara följa passion ah. och Precis. drömmar som sällan går att kanske ah. bygga ett, ett levande på. Mm. Så någonstans eh, får man nog ändå kanske anta då att det är hela tiden en dans här emellan. Mm. Men, men just, för Han skriver om det här att unika kunskaper som är värdefulla för någon annan i princip. Det är det han tycker man ska fokusera på. Ja. Men jag menar, du kan ju bygga unika kunskaper genom att bunta ihop Uh, flera olika områden. Mm. För det är just det här talent stacking. Då. Det är väldigt svårt att vara topp 1% inom ett område. Men med lite hårt arbete så kan du kanske bli topp 10% inom flera områden. och Kan du då bunta ihop dem på ett sätt så kan du göra dig själv unik. och uh, ja, det här Unika och värdefulla ah, det. Då. Men visst, allt går vi och vända. Det blir alltid så att man har någon typ av bias. Nej, nej, men det är äh, det jag menar. Alltså att, jag tror att det är det jag försökt komma ja. till. att okay, Man kan inte bara bredda sig nej. hur mycket som helst Exakt. heller. Utan man får någonstans inse, vart är mitt omfång? Precis. Och, och sen försöka bli någorlunda duktig ja. på det där. Var ödmjuk för att någon annan ja. kanske är duktigare och kanske nyttjar det i sitt Exakt. nätverk. Och Sen är det ju mycket mer personlighet också. Jag, menar, jag är ju inte en typ av specialist. Alltså, grejen är den... Jag menar, det, det är inte riktigt så, så jag fungerar som person. Nej. Så då blir det ganska enkelt att man tar generalistspåret och, och fokuserar på det. Men det, som sagt, det behövs en kombination av specialister och generalister. Och specialister är oftast, de är oftast väldigt brighta. Alltså så, de, Men du är jävligt ju. duktig på investeringar. Alltså, det får man ändå, ändå anta. Ja, alltså, Sen finns det alltid någon bättre, mm. men jämfört med den breda massan. Ja, så så det det. Vart ska man också ja, jämföra sig? Exakt. Är man generalist om man nu bara kan. Liksom, mm. Är man topp 70-20% mm. eller är det när man är topp 10% procent, eller är det men, fortfarande när man är topp 5%? Procent? Ja, men Sen så kan man också se det som inom ett område. Jag menar, det finns ju de som är uh, hyperspecialister på till exempel teknisk analys. Jag, menar, jag, jag är ju generalist inom aktieinvesteringar. För jag, kan, jag kan lite beslutsfattande, jag kan lite börspsykologi, ja. jag kan lite makro, jag kan lite företagsvärdering. Eh, en, gnutta, lite ville... en gnutta teknisk analys. <laughs> ja, men det var lite det jag ville komma till. Att så här, investering kanske är ett område, ja. men det kan innehålla mycket mer än ja, så. Eh, så ja. Generalist eller specialist? Det är ju en konstant dans ja. däremellan. Precis. Det är rätt kul att vara ganska duktig på någonting, mm. men samtidigt det ger en bra perspektiv ja. och förstår många olika infallsvinklar. Ja. Det är väl egentligen det man kan ta med sig. Ja. Jag tänker så här, Det är 101 tankar. Mm. Det är väldigt många. Mm. Om jag skulle liksom sätta dig på stolen här och bara tvinga fram fem tankar. Aha. Just det skulle vara de absolut viktigaste. Ja. Har, har du liksom fem tankar sådär? Eller? Eh, amen, jag, ja, jag skulle nog kunna säga, för det har vi redan varit inne på, då men aktivitetsbias, eh, var mindre aktiv, som, som jag tycker den, den är viktig att ta med sig. Den är en av de absolut viktigaste? Här. Jag skulle vilja påstå det jag tycker, jag tycker... Det är kul att vara aktiv på börsen, mm. <laughs> men det är kanske det som är problemet. Mm. Och sen, jag vet inte om jag poängterade det, men alltså den här är ju skriven för en mer långsiktig investerare. Ja. Så, ja. Det får man ha i bakhuvudet. Exakt. Ja, är, du, är du en trader? <laughs> ja, det, det är väldigt svårt. Då, då är det, ja, det jobbigt. Då, då ska du nog fortsätta vara ja. något aktiv. Ja. Men, men, äh, som sagt, då är det viktigare med den här just, en väldigt tydlig investeringsprocess och checklista och strategi. Eh, ja. Just att du ja. har något att falla tillbaka på. Ja, Okej, okay. aktivitetsbias. Mm. Ha, vad har vi mer? Vad är mer viktigt? Eh, men jag, jag tycker den här med utfallsbias som vi har varit inne på. då mm. eh, Den tycker jag är viktig. Jag tror den, den heter Fatta bättre beslut i boken. Då. Och det är att kolla inte på resultatet Nej. och räkna baklänges. Nej. och Det är också som just det här med att det är väldigt vanligt då att till exempel om man kollar på fonder, att man bara kollar på performance senaste året kanske. Och så investerar man i de bästa. Men det man istället ska göra är att fundera över ja, men kanske investeringsfilosofin hos fonden. Om det går i linje med vad du själv tycker och vad den kan ge åt din portfölj. Bara för att en Indienfond har gått upp 200% över några år, så behöver inte det betyda att du ska ha 90% av din portfölj i en Indienfond. Utan snarare fundera över ja men, vad kan det här bidra med till min portfölj över tid. Så ja, det, fin det finns en del kring det där. Men samtidigt så finns momentum-effekten. Mm. Det som har gått bra fortsätter att gå bra. Mm. Så, så hur ska man tolka det då? Mm, precis, ja, men Det är det som är intressant också. Det går vidare ändå. det hur mycket men, ja. eh, men däremot, om man kollar på det exemplet. Eh, så är det ändå så att om en hel marknad går jättestarkt under en tidsperiod, då kan man nog ändå tänka sig kanske att någon gång kommer där. Jag menar, och Det är också grejen, även om du eh, investerar efter momentum. Eh, ja, i, det, I det här perspektivet, i alla fall om man kollar på en fondinvesterare, man behöver inte stänga in 90 i något som har starkt momentum. Alltså så. Det, det får väl vara en, en del av det i så fall. Ja, men jag, ja. jag ville bara höra diskussionen. Ja, ja. jag, jag håller med dig att, att liksom se till att fatta bättre beslut. Mm. Ja, om vi tillbaka till Burexemplet. De steg mm. nästan 100 förra året. Om jag förväntar mig att de gör det varje år, då är det bara så många år innan det där är världens största bolag. Mm. Är det rimligt att Bure kommer att bli världens största bolag? Precis. Kanske, mm. jag vet inte. Mm. Men jag bedömer det som relativt begränsat i alla fall. Mm, exakt. Så att man får, vara, man får ha någon form av sundhet. Mm. Så att det är därför, inte bara kolla på resultatet Tänk tänka att ah, shit, har jag bara gjort så här, 100%, så hade det varit så mycket bättre. Exakt. Enkel, enkel fälla att gå in i mm. och därför är det viktigt att påpeka. Ja, precis. Vad har vi i tredje då? Ja, men jag måste nog stå ett slag för rebalansering. Jaha. Ja, jag skriver om det i, det är faktiskt den sista, där. Oh. Ja, men, och det är ju särskilt då just nu efter den här starka börsuppgången, kanske ja, men särskilt till och med förra året, där, en uppgång på 30 procent. Nu har vi inte pratat så mycket om det, men jag har ju även då gått ifrån att vara 100 procent investerad i aktiemarknaden till att numera även ha andra tillgångsslag. Ja. Att jag inte kör allt i aktiemarknaden just för att över tid Alltså Genom att ha flera tillgångsslag. Alltså jag har ju alltid varit av åsikten, att och det är något som Howard Marks säger också, att det finns ingen kund som någonsin har sagt att jag kan inte. Ja, jag vill inte ta på mig den här risken för jag kan inte hantera de här kurssvängningarna. Utan det handlar ju bara om förlust av kapital. Då. Det är det som kunderna är, bryr sig om. Men just att ha flera olika tillgångsslag, att det minskar svängningarna över tid, ger ändå, alltså när man Alltså på grund av det börspsykologiska. För det är ju just i extremerna som man kan fatta dåliga beslut. Både när det går väldigt kraftigt uppåt och väldigt kraftigt neråt mm. Så kan man då jämna ut den här eh, kursvolatiliteten, eh, svängningen över tid. Så, så tror jag ändå att det blir enklare att hantera eh, hantera sin portfölj ja. över tid och hålla sig till. Men hur mycket håller du i alternativa tillgångar? Alltså räntor och ja, ja. Så. Ja, men då, Som det ser ut idag så har jag 75% aktier. Ah, okay, ja. Så den är ändå en stor ja. betydelsefull del. Precis. Men effekten blir ju att när börsen går upp, då säljer du lite och tar hem vinster. Exakt. När börsen går ner, då ja. köper du ju mer. Så det är en rimlig logik. Norska oljefond använder ja. den till och med. Ja. Ja. Och det kan ändå... Sen är ju det också exemplet man alltid drar. Mm. Det behöver ju inte betyda att det är ett bra exempel. Nej. Men, ja. Men det kan också minska. Det, det kan, ja, det kan minska den här aktivitetsbiasen, tänker jag också. Ja. För då, då har du ändå... Ja. Det får du ändå att vara någorlunda aktiv. Så när något tillgångsslag har gått väldigt kraftigt, ja, men då säljer du av det och sen så köper du något som kanske är lite billigare. Då. Mm. Ehm, och det man kan säga där är ju att alltså de tillgångsslag som har en högre risk har ju en högre förväntad avkastning. Så det är ganska naturligt att över tid så kommer ju de tillgångsslagen med den högre förväntade avkastningen utgöra en större del av portföljen. Vilket gör att portföljen som helhet då har ju ett tillgångsslag med större risk som majoriteten av portföljen. Mm. Vilket gör att risken i portföljen som helhet blir större. Ja. Och eh, Det man också kan säga då är ju att en portfölj kommer kanske inte nödvändigtvis få den bästa avkastningen genom att rebalansera över till räntor. Då. För, eh, låter det här tillgångslaget med den högsta förväntade avkastningen ligga kvar i portföljen över tid så är det troligtvis positivt. Men det det alltid kommer göra är att minska risken. Eh, så då, då går det tillbaka till det här och eh, får ner rätt risk i portföljen. Och det är det det handlar om? Ja, alltså en risk som passar dig. Det är ja. det som är det viktiga. Kan du hantera 100% aktier så... Och det bestämmer lite vad, när ska man använda pengarna, mm. på vilket sätt ska man använda ja, dem. Men, men det finns ändå en viss poäng i att fundera mm. över vilken riskfördelning vill vill ha och ombalansera ja. då. Ja. Har du 100% aktier, nej, då behöver du inte ombalansera. Nej. Men fundera på om det är alternativet för dig. Precis. Alternativt då, det också kan också finnas en fördel med att ha en global exponering. så jag Då kan du rebalansera inom regionerna. USA gick ju väldigt starkt förra året. Ja, det. Ja. Så det, och det är ju också ett sätt att minska svängningarna. Att inte bara ha ja, Stockholmsbörsen till exempel. Utan. Ja, bra poäng. Men det var tredje. Ja, det var Var är fjärde? Då ska vi se. Jag, jag tycker jag tyckte om det här med är det Carol Dweck, growth mindset och fixed mindset. Mm. Den tycker jag ändå kan vara bra att ha i åtanke. för Vi har varit inne på det här med att vi båda brinner ju ändå för det här med utveckling. och Ett growth mindset handlar ju om att du, alltså när någonting, om du gör ett misstag så ser du det som ett tillfälle att lära dig någonting. Mm. Men om du har ett fixed mindset då ser du det här misstaget som ett, en anledning till att sluta med det du håller på med. Så jag tror att på börsen är det väldigt viktigt för du kommer göra misstag och De här misstagen som du gör, det måste du hela tiden se då som ett sätt att tänka att ja, men, hur kan jag lära mig av det här misstaget? Och inte bara tänka att eh, om, säg att börsen förändras, alltså saker som fungerade historiskt kanske inte fungerar längre. Ja, men då måste du anpassa dig till de här nya förutsättningarna och inte bara säga att ja, men, jag har ett fixed mindset, eh, jag kan inte prestera i den här miljön. Utan att ha det här growth-mindsetet tror jag på. Mm. Bra. Bra också ur ett personligt perspektiv. Ja, men, exakt. Precis. Och den sista. sista? Det får bli någonting med inom sparandet. Till exempel det här med eller lifestyle creep som det heter på engelska. Det handlar om att vi ökar våra kostnader med våra inkomstökningar. Just Det det är ett evighetslopp som du aldrig kan vinna. Ja, men precis. Du fastnar ju. Sen när du då kanske ska gå i pension och din inkomst sänks. Då är det väldigt svårt för oss att sänka levnadsstandarden. Det är ju vårt så här statusbehov. Och, mm. och, eh, jag skriver om det här med kontrastprincipen också, att du vill hellre vara rik i ett rikast i ett område, eh, alltså rikare än dina grannar, än tvärtom. Då. Ja. För i kontrast till de andra, även om du bor i något medelklassområde eller vad det nu kan vara, så kommer det ändå kännas bättre. För vi jämför oss alltid med andra. Det är en sån här som också är något evolutionärt. Då, att ja. Det var viktigt att ha status i, i gruppen. Och Det går ju över andra kategorier än bara inkomst. Ja. När man kollar över sociala medier, mycket upplevelser, hur mycket kärlek och allt vad nu än är. Man jämför sig. Någon kan känna sig mer fattig i Danderyd mm. än vad man kan göra i en ja, mindre förmöget område. Ja. Bara för att man jämför sig hela tiden. Mm. Uh, ja, den, den är också jädrigt bra. För då kommer man tillbaka till vad är viktigt för mig? Mm. Och Det är det jag ska lägga tid och energi på. Uh, ja, det är bra. Det är fem bra destillerade tankar, men det fanns väldigt många bra uh, av de där 101 också. Tack så många, många bra fler än de fem. Uh, alla var bra, men sen var det några jag gillade mer än några mm. andra. Det är det jag försöker 80 säga. 80-20 principen. 80 så att ungefär då 20 mm. av de där tankarna kommer att ge mm. 80 procent av utfallet. Mm. Precis. Ja, det snyggt. Men Det tycker jag faktiskt är kul, för de som har skrivit om boken och gett recensioner, och så där. de har alla har plockat ut något eget ur den. Alltså, det är ingen som har skrivit de här sakerna. Alltså att Alltså Det har inte varit så här att fem personer har skrivit exakt samma saker, Nej. utan alla plockar ut något eget från boken och det tycker jag är väldigt kul. Ja, men det är ett det destillerat verk med många liksom, duktiga tänkare som du har försökt liksom, komprimera ihop. Mm. Eh, och, och Det är det som gör att det passar. Framförallt då för någon som är väldigt liksom, idé, eh, idéberoende, som gillar att få nya infallsvinklar. Mm. Men, men också bra påminnelse för eh, den som vill vara en långsiktig investerare och bara se till att göra bra beslutsfattande. Mm. Tack Ludvig för att du skrev boken. Ja, men tack för att jag fick komma hit och snacka om det. Du, det var så lite så. Och tack för att du delade alla tankar. Och Till er lyssnare så skickar vi ju med att vill man, är man nyfiken på boken så kan man ju köpa den i diverse bokhandlare, Precis. antar jag. Absolut. 101 tankar om aktier. Mm. Snyggt! Och lycka till nu med ert beslutsfattande. Jag säger tack så mycket. Vi hörs igen nästa onsdag.